Vi ska byta från trekants klinga till grästrimmer. Snickern där. Jag har givetvis tagit ut batteriet först. Vi får se om jag hittar. Så man kan låsa den här. Där hittar jag. Det är tre hack i den här skivan så att man kan låsa passen. Och sen är den felgängad. I vanligt fall skriver man motsource för att få det mot sig. Så då skriver jag medsource. Ja. Så, och den blåa ytan ska vara utåt. Så, då har vi den här. Ta bort lite skit här. Så sitter. Har vi den där plattan. Den. Klingan. Och så den här plattan här. Så. Hej, den här hade fastnat en massa skit också. Mm. Den måste vi plocka bort innan vi monterar. Grästrimmarna. Eller måste och måste. Kanske inte så tokigt att ta bort det, tänker jag. Jag vill inte så större nytta där inne. Ska se, den här har två jack. Jag sa att den andra hade tre jack. I den här skivan. Där, en, två, tre. Ja, den här får jag rengöra sen. Innan jag sätter fast den nästa gång kanske. Så, jag är lite bråttom så jag kan inte göra det nu. Här har vi två jack. Den här är ganska lätt att sätta fast. Det är ju bara... gissa jag. Ska se, här ska den här komma ut. Och låsa... Jag måste ta isär den här först. För att kunna skruva fast den såklart. Så. Den här är så. Det är någon flänsa här som håller fast den här. Åh, vad är det mest på? Slita isär den. Så. Nu kan jag sätta fast den här. Och så har den här då. Typ där ungefär. Nej, just det, spelar kanske inte stor. Men fast. Åh, gör jag någon tank i vurpan nu eller? Det ska ju bara vara så fast. Lite våld kanske, så ja. Det ser det mesta, vi ska se vart den klickar i. Där! Nu sitter den fast så den inte snurrar. Då är det väl bara att sätta fast den här. Då ska vi se. Då blir det motljus. Nu ska jag fast den. Jag tror instruktionen så står det 35-50 newton, så det är väl typ så här. Så, lite grann. Inte jättehårt, men tillräckligt. Då ska vi se, den här ska sitta inifrån. Och så fjädern.
Och så är det fyra klackar där och fyra hål, så då blir det. Så det finns snöre kvar. Det är markerat med pilar hur man lindar upp tråden, så det får bli någon annan video. Man sätter fast dem. Så där blir det. Ah, nu tänkte jag fel också. Den här måste ju stämma överens. Och se. Den här måste yttre måste ju stämma överens med de här klackarna först och främst. Så. Kanske inte måste göra någonting. Det är bara att sätta den så. Sådär. Får sätta i batteriet och prova. Som sagt, ta alltid ut batteriet innan man håller på. Fixar man vet aldrig med. Nu ska vi se. Jajamän. Bakåt, funkar bra. Framåt. Funkar alldeles perfekt. Så, ska jag lägga in prylarna, min lilla specialdesignade förvaringslåda. Klinga lägger med de andra klingorna jag har. Jag har till exempel en 22-tandad klinga till den här maskinen. Funkar utmärkt. Jag rengör den. Så, ner med brillarna i min superbox. Jag ser att den inte har några skador sen jag körde sist. Jag körde in i någon sten. Jag bara flög gnistrar. Jättebra att köra slim. Och som sagt, köp en lite dyrare sån här tråd när ni trimmar, för den håller jättemycket bättre. Så har vi allt.